vet nu, video här på min kanal. Jag sitter faktiskt och redigerar i mörkret. Jag gick upp för en stund sedan, jag har redigerat ett bra tag nu. Jag har kommit 5 minuter in i videon. Alltså, de här videoserna blir mycket längre än mina gamla videos. Nej men, det här är typ en av de videoserna jag är mest nöjd med. Alltså jag älskar den här delen, alltså, oh my god vad den är bra. Jag gillar i alla fall den delen som fan och hoppas ni tyckte den var nice liksom. Men, ja, ni såg ju den videon igår och idag ska jag vara med Case och KBR. De har varit i TV-centrum ett bra tag, klockan är typ 2. Men jag ska fortsätta redigera min video, det är typ jättelångt material, det var typ 30 minuter material. Och vi hade fett kul hos Harakiri igår, vi fick såna stickers. Om vi har en sån. Vi fick såna här då, vilket är riktigt nice. Alltså, jag vet inte hur många som får såna, är det många som får såna eller är det bara vissa få som får? För han var fett skön i alla fall. Men jag ska i alla fall fortsätta redigera nu och så ses vi när Case och KBR har kommit hit. Sådär, nu sitter vi på tåget och min kamera har något med ofokus. Men vi ska in till stan och han ska köpa en liten väska. Här är väska. Det nya hus för dig. Här är vi i alla fall mina nya skor, alltså de är riktigt nice alltså. Vem fan är som mig? Vi har precis kommit fram till Stockholm. Åh, så vi kollar ut. Oh my god, vilket väder. Vilket väder? Vilket väder, Emil? Va? Vad händer? Vilket väder? Det bara spöregnar. Jävlar. Jag vet inte ens om min kamera vill fokusera, men det är jävlar vad det regnar. Men som tur så kan vi i alla fall in i gallerian, så det kommer lite nice. Nu har Emil köpt sin lilla tröja. Visa upp den. Visa upp den. Visa upp den. En rosa orange typ. Vad ska vad jag vet. Men den är lite orangeig. Oj, what the fuck. Men den är lite orangeig tycker jag. Rosa orange. Men ja, det var nice liksom. Billig som fan på River Island. Jag rekommenderar River Island till 110%. Eller? Ja. Kanske 120 eller 150, jag vet. Jag vet inte. Bra på. Men vi ska i alla fall eller KBL skulle på toa nu. Jag vet inte vad vi ska göra sen. Jag är typ hungrig. Det är inte du va? Nej, jag käkar ni sabbar. Ja, men jag är för tungrig, jag måste äta. Alright hörni, nu ska Abbe beställa Subway. Står där borta. Kolla på han. Där har vi han. Han väntar på att få i sin saftig jävla macka alltså. Vi är på väg till ett Subway. Vi var på ett Subway men de hade inte det jag ville ha. Så vi är på väg till ett annat Subway nu. Yes. Och Emil håller på att filma lite cinematics. Han är sämst på det. Hello there. Men vi ska i alla fall gå dit nu och äta. För jag är hungrig. Och sen så ska vi förmodligen hitta på något annat. Jag vet inte vad. Nästa. Tekniska högskolan. Sådär. Nu ska vi hem till mig. Och ja. Där kommer en tråkstream. Som vanligt. Tråkstream? Ja, det också. Alltså det kommer en tråkstream när jag kommer hem, för jag streamar alltid. Vilken stream? Ja, men det ska vara såhär en swish. Hello there! Det ska vara en swish stream, nej. Men det kommer i alla fall vara en tråkvideo och en tråkstream idag. Vad då tråkvideo? Den kommer inte vara rolig. Så, ja, vi får hitta på någonting helt enkelt. Jag har kommit hem nu för ett bra tag sen. Men ja, Case har stuckit och mitt hår vill fan bara lägga sig ner såhär. Hästar hoppade Case med en ny video! Ja, men Kevin ska också hem nu. Jajamän. Och vi har ätit. Och Rosa Pantern bor här nu, tillfälligt. Jag har flyttat in. Mm. Försöker vlogga, men. Vem fan ja, men du kan vlogga. Så bara flyttar in. Käka Abbes godis. Det där var typ allt för den här videon. Eller det var allt, rättare sagt. Nu sitter jag som vanligt här och har redigerat. Sen morgondagens video kommer komma lite senare, tror jag. För att jag ska åka kryssning idag. Och vi kommer hem typ 6 imorgon, så den kommer komma upp kanske 10, jag vet inte, vi får se. Men jag hoppas ni gillar den här i alla fall, så ses vi imorgon helt enkelt. Hej då!